Hej, välkomna till depån i Kungälv. Det är jag som är Jonas. Vi kör en liten rundvandring. Här sitter Mikael och vår chaufför och väntar på att köra. Hur är det idag, Mikael? Jo, men gott väder och allt. Det är som vanligt i Kungälv. Ja, en vanlig dag på jobbet. Ja, gött. Här har vi Anders som står och servar våra kunder. Hur är det, Anders? Jo, men det är bra. Ja. Hej Johan, hur är det? Bra, ja, härligt. Känns skönt att bli filmad så här en helt vanlig onsdag. Ja, mina chefer ska ha något att göra här med. Rätt. Här har vi Ulf, vår verkstadschef. Tjena, tjena. Och Mats, hur är det med er? Det är strålande. Gött. Uppklädda idag när det är filmning. Jajamän. Det är gött. Här har vi Oskar. Han står extra glad här för att IFK vann över Malmö häromdagen. Hur känns det? Enkelt, bra. Ja. Jättekul. Livet leker. Absolut. Gött. Kul att ni springer omkring lite här. Ja, välkomna. Tack. Det var allt från oss i Kungälv. Ha en underbar dag. Hej på er.